Okej, då har vi gjort ett avverkningsområde och ska lägga in apteringsmått. Ja. Trycker vi på pilen igen. Aptering. Och apteringsinstruktion. Här har vi då produkterna. Träslag är viktigt att kolla att det är olika träslag. Här har vi alla träslagen inlagda. Vi har 4 stycken då som ligger inne. Och alla har olika produkter. Och här skapar man då produkterna som ska finnas inne då. Och just nu har vi massa och timmer. Då kan vi lägga in en kubb då, till exempel. Trycker man på plus. En ny produkt, får vi döpa den då. Sen skriver vi kubb. Sen får man ställa in då parametrarna för vad som är tillåtet då. Och den här säger vi, han får vara minst 12 cm. Han ska max vara 190. Han får max vara 200 i rot. Kapfönster. Vi sätter upp den på +2 till +5. Har vi 3 cm skapfönster. Då gör vi då alltså en längd på 3,10. Då ska han göra den på mellan 3,12 och 3,15. Det är godkänt då. Den ska vara aktiv. Jag vill inte ha frikap, det vill säga jag måste vara i kapfönster för att få kapa den. Man ska mäta underbark. Fubb. Och färg. Det är ju för att när man kör i startläget, när jag väljer sen, trycka på gran. Här kommer, när jag gör en kubb så kommer den här sträckan att bli gul då. Därför att kunna se i periferin bara att okej, det blir en kubb. Måste inte titta exakt vad det står hela tiden utan göra det lite enklare. Men nu vill jag tillbaka, nu är jag ute i körläget, nu vill jag tillbaka dit igen. Så trycker vi på kugghjulet som är istället nu. Då kommer vi tillbaka där vi var. Då får vi börja om igen. Och sen bockar vi. Då ligger kubb här och den är aktiv. Men då får man gå tillbaka hit. Och här finns det ju inte kubb med. Då lägger vi in den. Då får vi skapa en här produkt. Produkt, kubb. Jag väljer att ha motorcykeln längd. Det ska vara 3,10. Jag kan välja att ha manuellval, det vill säga att jag kan lägga in en knapp på antingen spak eller palett och tvångsköra en kubb. Jag kan göra det. Manuellvals nummer 2. Den är aktiv. Och sen bock. Då ligger kubben längst ner här.
Och nu lägger man ju dem i den följd man vill att den ska göra. Så att just nu så gör han massa först. Till att börja med. Jag vill att han ska göra timmer först. Och därefter ska han göra kubb och därefter massa. Och i den ordningen. Och jag vill att han ska göra 460 timmer. Då håller jag in tills det piper. Och sen flyttar jag upp den längst upp. Och sen kubb. Nu kommer han att vilja göra, om det tillåter nu enligt diametern då, timmer först, därefter kubb och sen massa. Och skulle det inte vara godkänt som timmer, då har jag lagt in en manuellvalsnummer här på massa. Det vill säga jag kopplar en knapp här till massan, så att då kan jag tvångsaptera en massabit istället. Alternativt att timmer, han blir för krokig här. Jag kan göra en kubb istället. Då kan jag trycka på en annan knapp som jag har kopplat till kubben istället. Och de manuellvalsknapparna, de lägger man in på under aggregat och tangenter. Till att börja med så har vi träslag, 10 stycken. Här har vi då manuellvalen. Så manuellvalslängd nummer 2, det sa vi var kubb. Och då vill jag koppla den där till en knapp. Trycka på den. Och sen väljer jag då antingen så har jag bara en knapp jag kan behöva trycka på. Och då trycker man, då är det ju blankt här nu. Då väljer jag en knapp på paletten och trycker på den. Jag vill ha kubben på den här knappen nu. Då kommer han att välja den här inne i datorn. Då trycker jag på den. Jag måste sitta i läge. Så. Då har jag valt den knappen. Alternativt så kan du välja då att ha dubbelklick. Alltså jag trycker 2 gånger snabbt på den. Om jag har fler funktioner på den knappen. Alternativt att jag kan lägga in en skift-knapp också. Det vill säga att jag håller in en annan knapp och trycker på den knappen. Då väljer jag att göra den då. Så du kan ju ha 4 funktioner under en knapp. Det vill säga ett tryck och ett dubbeltryck. Alternativt så trycker du in en skift-knapp då. Och har ett tryck och dubbeltryck på den knappen. Men nu väljer jag då att ha ett tryck på en knapp. Och sen bockar jag i. Då är den knappen knuten till längd nummer 2. Då är det klart sen.